como ministerio. Vi ska idag dela med oss någonting som för oss alla i själva tjänsten eller ministeriet. Algo que nos toca o tiene que ver mucho con nosotros. Någonting som har mycket med oss att göra. Pero también, obviamente, tiene que ver con todo aquel que quiera tomar esta palabra para sí mismo. Men även för den som vill ta åt sig det här ordet för sig själv. Nosotros como ministerio Vi som ministeriell tjänst, tenemos una visión vi har en vision y también tenemos una misión. och vi har även en mission. Hay que tener visión Men man måste ha en vision para poder alcanzar esa misión. för att kunna nå den där missionen. Y ese es el propósito de este ministerio, Och det är det som är syftet för den här tjänsten. que nosotros estamos en este lugar Att vi är i denna plats con un propósito. med ett syfte. Para eso Dios nos dio a nosotros una palabra. För därför har Gud gett oss ett ord. Y esa palabra nosotros tenemos que tomarla, Och det ordet måste vi ta, creerla tro på den y hacerla. och göra den. Y eso es lo que vamos a hablar hoy día. Och det är det vi ska prata om Y idag. esta es primera vez que yo predico sobre esta palabra. Och det här är första gången jag predikar över det här ordet. Porque siempre la hemos mencionado, För vi har alltid nämnt den. la hemos declarado Vi har deklarerat den. y la hemos nosotros muchas veces la tomamos porque es nuestra palabra. Och många gånger så tar vi det här för det är vårt ord. Incluso lo hemos dicho por años, la hemos mencionado Under år har vi nämnt det här ordet. todos los domingos. Varje söndag. Muchos ya la sabemos de memoria. Många kan vi den utan till. Pero esta palabra Men det här ordet, nosotros tenemos que a veces meditarla de una forma especial. ibland måste vi meditera över den på ett speciellt sätt. Porque esta palabra es para nosotros. För det här ordet är för oss. Ahora, si tú la quieres tomar, Om du nu vill ta den, también quieres ser parte de este llamado, om du vill vara en del av den här kallelsen, gloria a Dios por eso. var det Gud för det här. Porque Dios te está hablando a tu vida. För att Gud talar till ditt liv. Porque Dios habla por medio de su palabra. För Gud talar genom sitt ord. Y hoy día vamos a compartir justamente este versículo que a nosotros nos incumbe mucho. Och just därför ska vi dela av oss den här versen som hjälper oss mycket. De la cual nosotros hemos depositado una fe también en ella. Vilket vi har lagt vår tro i den här ordet. Porque si Dios la dio, För att om Gud har gett den, tenemos que creerla måste vi tro på den. y tenemos que hacerla. Och vi måste göra den. Amén. Amen. La vamos a decir en español y en sueco. Vi ska säga den på spanska och på svenska. Uno y uno. Ett och ett. Dice, mira que yo te he puesto en este día sobre naciones y sobre reinos. Ja. Jag sätter dig idag över folk och riken. Cuando hoy día När då? Idag. es una palabra actual. Det är något aktuellt, någonting idag. Dice, yo te he puesto hoy en este día. Jag sätter dig idag över folk. Dice ahí, yo sätter dig idag, ¿cierto? Jag sätter dig idag. Det är på ett Hoy idag. es una palabra actual. Det är någonting aktuellt. No ayer, Inte igår, sino que hoy día. utan idag. Dice la palabra, ¿no? ¿Sobre qué parte? Sobre naciones y sobre reinos. Över vad då? Över folk och riken. ¿Qué significa eso? Sobre naciones y sobre Vad reinos. betyder det? Över folk och riken. No es que Dios te haya puesto encima de un lugarcito solamente. Det är inte bara att han satt över dig över ett litet ställe bara. De un grupito. Utav en grupp. Sino que está hablando de naciones y de reinos. Utan han pratar om folk och riken. Amén. Amen. Mire lo que Dios te está poniéndote a ti. Se vad han sätter dig över. No es cualquier cosa. Det är inte vad som helst. Por eso que uno a veces lee y lo lee muy simple. Det är därför man ibland, när man läser det så läser man det överskådligt. Dios te ha puesto sobre naciones y sobre reinos. ¿Qué es lo que es? Gud har satt dig över folk och riken. Porque Jag esta tror på palabra hay det. que creérsela. För det här ordet måste man tro. Si Dios te puso en este lugar, Om Gud har satt dig över det här stället. te puso sobre naciones y sobre reinos. Han har satt dig över folk och riken. Con un propósito. Med ett syfte. Y ese propósito es el que tenemos nosotros, Och det är det syftet vi har. como ministerio. Som tjänst. Nosotros estamos sobre una nación. Vi är över ett rike. Estamos sobre un reino. Vi är över ett rike, över ett folk. ¿Sí o no? Eller hur? Este es un reino. Det här är en rike. El reino de Suecia.
Sveriges rike. está el reino de Inglaterra, Vi har Englands rike. está el reino de Dinamarca, Danmarks rike. está el de Noruega. Norges Hay rike. muchos reinos todavía. Det finns många riken än idag. Y el Señor nos puso sobre esos reinos. Och Gud har satt dig över de riken. Mira que te he puesto en este día Jag sätter dig idag sobre esas naciones y sobre esos reinos. över folk och riken. O sea que tú no eres cualquier cosa. Vilket innebär att du är inte vad som helst. No eres cualquier cosa. Du är inte vad som helst. Ahora, si tú te crees poca cosa, Om du tror att du är någonting litet, que Dios te considera poca cosa, att Gud har, ser dig som någonting litet, aquí Dios nos está diciendo så säger inte Gud det här. que Dios no nos puso para cualquier cosa. Gud har inte satt oss för någonting. Es algo grande. Han har satt över oss någonting stort. Es algo grande. Någonting stort. Si nosotros estamos mirando solamente Västerås o Bäckby o aquí solamente, Om vi bara ser Västerås eller Bäckby och området här, no bara, estamos viendo la dimensión que Dios nos está poniendo. ser vi inte den stora dimensionen som Gud sätter oss. Dice que sobre naciones y sobre reinos. Han säger över folk och riken. ¿Cuántos se creen esta palabra? Hur många tror på det här ordet? Entonces Dios te puso sobre naciones y sobre reinos. Så Gud har satt dig över folk och riken. No solamente en tu medio, Utan inte bara i din omgivning. no solamente para con tus vecinos, Inte bara med dina grannar. no solamente para tu familia. Inte bara med din familj. Ahora, si usted cree que su familia es un reino, Om du tror att din familj är ett rike. porque muchos creen que este es el reino de la familia tanto, För många tror att det här är familjens ex-rike. bueno, Dios también te puso ahí, en ese Gud reino. har också satt dig där. Pero Dios dice, nos puso sobre reinos y sobre naciones. Han har satt dig över riken, över folk och riken. Yo quiero hacer una pequeña introducción. Jag vill göra en liten introduktion. Imagínense que hay un gran arquitecto. Tänk er att att det finns en stor arkitekt El cual tiene una gran visión som har en stor vision de construir algo grande. att kunna bygga någonting stort. Él tiene ya el terreno, Han har redan marken. él ya es dueño de ese terreno, Han är ägare till den här marken. y él en ese terreno, Och i den här marken, que es inmenso, som är stort, él tiene planeado hacer una gran construcción. han har planerat att göra en stor konstruktion. Y él lo planea, Han planerar den. hace los cálculos, Han gör kalkylerna. también ve la dimensión por la cual va a ser esta gran obra maestra. Han har sett framför sig hur dimensionen på det här. Y dice que él lo va a hacer. Och han säger att han ska göra det. Y comienza a hacer esa obra. Och han börjar göra det här verket. Pero como a veces estos tipos de profesionales son muy ocupados, Men oftast är de här typen av yrkesmän väldigt upptagna. entonces él tiene que viajar. Så han måste resa. Y le deja la obra a unos contratistas Så han lägger över verket till några byggarbetare. y les dice lo que tienen que hacer. Så han säger vad de ska göra. Aquí ya tienen todos los materiales, Ni har all material här. aquí están todas las medidas. Han har alla mått. Ustedes encárguense de hacer como yo se los dije que tienen que hacer. Se till att göra som jag säger till er hur ni ska göra. Y se va. Och så åker han iväg. Pasa el tiempo Tiden går förbi. y vuelve. Han kommer tillbaka. Y los contratistas Och byggarbetarna. empezaron a hacer cosas que a ellos les parecía que para ellos estaba bien. Så börjar byggarbetarna göra det de trodde var bra. Entonces cuando llega el dueño, Så när den här ägaren kommer, dice que eso está mal hecho. säger att det här är fel gjort. No está como él lo pensó. Det är inte som han hade tänkt sig. No está como él lo dibujó. Det är inte som han hade ritat det. No es como él lo planificó. Det är inte som han har planerat det. ¿Lo entienden? Förstår ni det? Entonces él dice, no, esto hay que botarlo de nuevo. Han säger, nej, då måste vi riva ner hela. Ahora ustedes piensan de quién corre el gasto. Nu tänker ni, vem förlorar på kostnaderna? De derribar todo eso y construirlo de nuevo. Att riva ner hela och bygga upp det sen. ¿De quién corre el gasto ese? Vem är det som ska betala för det här? Del dueño. Det är ägaren.
porque Él obviamente es el que tiene los recursos. För det är han som har resurserna. De la misma forma, På samma sätt Dios te puso aquí sobre naciones y sobre reino så har han satt det över folk och riken. para hacer algo, För att göra någonting. para construir algo. För att kunna bygga någonting. Y esto es lo que Dios nos está poniendo a cada uno de nosotros. Och det är det han sätter i var och en av oss. Porque el Evangelio, För att evangeliet, lamentablemente, tråkigt nog, se ha distorsionado, har den blivit förvärrad. se ha contaminado. Den har blivit Contaminada. förorenad. No está de acuerdo a los planes como Dios lo dijo que el Evangelio tenía que ser. Det är inte enligt planerna som Gud har sagt att det ska vara. Él quiere que haya una iglesia Han vill att det ska finnas en kyrka que sea perfecta. som ska vara perfekt. Tú y yo, Dios quiere que nosotros construyamos la obra de Dios de una forma perfecta. Gud vill att vi ska bygga Guds verk på ett perfekt sätt. Pero lamentablemente Men tråkigt nog aparecen unos contratistas så finns det några byggarbetare que creen que haciendo lo que ellos creen que está bien, som gör vad de tror att är bra. han hecho de la iglesia y del evangelio de una forma, lo han hecho no de la forma como Dios lo planificó. Så har de gjort evangeliet inte som Gud har planerat den. Amén. Amen. Usted lo vemos así o no. Ser vi det sådär? Por eso es que la gente no cree en las iglesias. Det är därför folk inte tror på kyrkan. Por eso es que la gente no quiere ir a las iglesias. Det är därför folk inte vill gå till kyrkan. Porque hay tanta corrupción, För det finns så mycket korruption. hay tantas, digamos, doctrinas que se han levantado, Det finns så mycket doktriner som har rest upp sig. que la gente ve que hay mucha, esta cosa de pedofilia, Att det finns för mycket det här med pedofileri. hay mucho pecado, Det finns mycket synd. ok, todos somos hombres, todos somos pecadores. Okej, vi är alla människor, vi är alla män, vi är syndar. Pero cuando Dios elige a alguien, Men när Gud väljer ut någon se supone que esa persona tiene que estar capacitada para eso. så innebär att den där människan måste vara förberedd för det där. Y lamentablemente ha pasado eso. Och tråkigt nog är det som har hänt. No hemos hecho la voluntad de Dios. Vi har inte gjort Guds vilja. Como este arquitecto Som det här arkitekten. dejó a esos contratistas Han lämnade de här byggarbetarna. y ellos no hicieron la voluntad del dueño. Och de gjorde inte ägarens vilja. No estoy diciendo que todo lo que se ha hecho esté mal. Jag säger inte att allt som har gjorts är fel. Yo creo que esos contratistas también hicieron cosas que estaban dentro de lo que el arquitecto dejó establecido. Jag tror att de här byggarbetarna hade gjort någonting som det som ägaren hade sagt till dem. Y lo mismo pasa con la iglesia. Och det är samma sak med kyrkan. Hay muchas cosas en la iglesia Det finns många saker i kyrkan que están bien, som är bra. pero hay muchas cosas que están mal también. Men det är många saker som är fel också. Entonces, por eso Dios nos mandó a este lugar. För därför har Gud sänt oss till den här Y si tú platsen. quieres tomarte esta palabra, Om du vill ta åt det här ordet, ya que nos puso sobre naciones y sobre reino, nu när han har satt oss över folk och riken, ahora usted tómelo sobre naciones y sobre reino. nu tar du över det över folk och riken. Eso significa que Dios nos puso sobre todo el planeta. Det betyder att Gud har satt över oss hela planeten. La iglesia está puesta para todo el planeta. Kyrkan är satt för hela planeten. Porque todo el planeta está dividido por reinos y por naciones. För hela planeten är uppdelad i riken och folk och riken. Entonces imagínense la función que Dios nos puso, Så tänk, o por la labor que Dios nos puso. så tänk dig vad Gud har satt oss för arbete. Es un trabajo grande, Det är ett stort jobb, pero no es imposible. men det är inte omöjligt. Porque si Dios lo dejó, För om Gud har lämnat den, es porque se puede hacer. det är för att man kan göra det. Y nos puso para arrancar primeramente. Först och främst för att rycka upp. Dice, nos puso para arrancar. För att rycka upp. ¿Qué es lo que hay que arrancar? Vad är det som ska ryckas upp? ¿Qué es lo que hay que arrancar? Primeramente tenemos que comenzar por nosotros mismos. Först och främst måste vi börja med oss själva. Hay cosas que a nosotros no nos sirven ya. Det finns saker som inte har någonting, inte gör någon nytta. Hay doctrinas que nos enseñaron a nosotros Det finns doktriner som har blivit oss lärda, que ya hay que arrancarlas. som måste ryckas ut. Porque fueron mal enseñadas. För att de har blivit lärda på fel sätt. Quizás las medidas no fueron bien tomadas. Måtten kanske inte har varit bra
på rätt sätt. Acuérdense que estos contratistas lo hicieron con una buena intención. Kom ihåg att de kanske byggarbetarna gjorde det här med en bra hjärta. Y nosotros enseñamos la palabra Och vi lär ut ordet muchas veces con buena intención. många gånger för det bästa. Pero a veces esa buena intención Men den där avsikten, no es buena. den är inte bra. O sea, tiene una intención buena, Den har ett bra avsikt, pero tiene un resultado malo. men det har ett dåligt resultat. Por eso que muchos tienen el problema si la salvación todavía se pierde. För många har det här med problemet och frågan om frälsningen. Om man förlorar frälsningen. A ver si el bautismo es bajo el agua o solamente por echarle agua a alguien, aspersión se llama. Om dopet är att man ska döpas, gå ner i vattnet, eller bara att man ska typ stänka lite vatten på huvudet. Muchos tienen esa confusión de todavía si Jesús es Dios. Många har den där förvirringen och fortfarande om Jesus är Gud. O quizás solamente Jehová el que tiene todas las cosas. Eller om det är bara Jehova som har allting. Todas esas cosas Alla de här sakerna están dentro de la enseñanza o de la construcción de la iglesia. är inom Gud, eller kyrkans konstruktion. Y muchos creen que esto es verdad y esto no es verdad. Och många tror att det här är sant eller inte sant. Muchos creen que esto es bíblico y esto no es bíblico. Många tror att det här är bibliskt och många andra tror att det inte är bibliskt. Entonces, todas esas cosas, Utan alla de här sakerna hay muchas cosas que nosotros tenemos que arrancar. så måste vara många saker som vi måste rycka ut. Que si los apóstoles, que si los profetas, que si los maestros. Att om apostlarna, om profeterna eller om lärarna. Hay gente que todavía tiene problemas con esas cosas. Det finns folk som fortfarande har det där problemet. Y si tienes ese problema, Om du har problem med det, eso quiere decir que hay algo que no está bien enseñado. betyder att det finns någonting som inte har blivit lärd på rätt sätt. Porque no mucho hay que creer de lo que se predica también. För man ska inte tro allt som man predikar om. No hay que creer el 100% de lo que yo estoy predicando. Man ska inte tro på 100% på det jag predikar. El que te va a confirmar la prédica, Det som kommer förstärka, predikan, es cuando tú lees la palabra misma. det är när du läser själva ordet. Porque lo que yo estoy predicando, För det jag predikar, les recomiendo que ustedes también lo vean lo que está en la palabra. rekommenderar jag att du läser det själv i Bibeln. Porque es la palabra la que a uno lo que lo cambia a uno. För det är själva Bibeln som ändrar på dig. No es una prédica, Det är inte en predikan. no es una enseñanza, Det är inte en lärne. sino que es la palabra de Dios la que te cambia. Utan det är Guds ord som ändrar dig. Y si Dios nos puso a nosotros Och om Gud har satt oss con esa palabra med det ordet por revelación, som el libro de revelaciones, ¿cómo se dice? uppenbarelse, ¿Ah? Por revelación, som uppenbarelse para este pueblo, för det här folket, para esta ciudad för den här staden y para este ministerio, och för den här tjänsten nosotros tenemos que creerle a Dios. måste vi tro Gud. Como a Jeremías. Som Jeremia. Jeremías dice que Dios le habló a él. Jeremia säger att Gud har talade till honom. Y eso lo hace ser profeta a él. Och det gör honom till profet. Porque cuando Dios habla a alguien, För att när Gud talar till någon, muchas veces la palabra no es para ti en una forma personal. ofta så är det inte ordet till dig på ett personligt sätt. Porque la palabra cuando Dios lo dice, För när ordet, när Gud säger den, es para comunicar algo. är för att kunna förmedla någonting. No para una persona, Inte bara för en person, sino que para un pueblo. utan för ett folk. Muchas veces para la humanidad. Oftast för själva mänskligheten. Entonces, la palabra de Dios que Dios nos dio a nosotros, Så det ordet som Gud har gett oss tiene que ver con todo esto. har med det här att göra. Para arrancar y para destruir. För att rycka upp och bryta ner. Mire, para arrancar y destruir. För att rycka upp och bryta ner. Porque cuando uno construye algo que está malo, För när man bygger någonting som är dåligt, hay que arrancarlo. måste man bryta ner det. Y también después de arrancarlo, Och sen efter att bryta ner den, que se destruya. måste man förstöra det. Hay que destruirlo. Man måste förstöra det. Porque si algo queda, För om någonting blir lämnat, alguien va a venir otra vez kommer någon tillbaka y va a tomar un pedacito de eso que estaba mal construido och kommer ta en del av det där som var
felbyggt y lo va a ocupar nuevamente quizás. och kommer återanvända det igen. Quizás el material no es el material correcto. Kanske själva materialet är inte den riktiga eller ett bra material. Quizás ese pilar que se construyó Kanske den där pelaren som byggdes está con las cantidades mal hechas. kanske med fel mängd. Quizás tiene mucha arena. Den kanske har för mycket sand. Entonces cuando pongan algo de mucho peso sobre ella, Så om man sätter någonting av för mycket tyngd över den, entonces eso se va a quebrar. så kommer det där gå sönder. ¿Sí o no? Eller hur? Entonces hay que destruirlo eso. Så man måste förstöra det. Porque si alguien viene, ay, quedó un pedacito, För om den kommer att säga, ja men det blir en liten bit. vamos a ponerlo debajo de esta plataforma. Vi ska sätta det under den här plattformen. Y después se sigue construyendo sobre eso. Och man fortsätter bygga över den. Y ese pedacito que lo ocuparon de esa cosa que no servía, Om man tar den där biten och använder det till det, från det där som inte fungerade, ese pedacito quizás va a ser la causa de que se derrumbe esa construcción. så kommer den där lilla biten vara en anledning till att det där Y hay muchas går ner. cosas en la iglesia, Och det finns många saker i kyrkan, en la iglesia del Señor, estoy hablando, i Herrens kyrka, que hay cosas que están mal construidas, som är que felkonstruerade, están mal explicadas. som är fel förklarade. Y que nosotros a veces lo tomamos de una forma tan religiosa Och ibland tar vi det på ett så religiöst que no la sätt queremos sacar. att vi vill inte ta bort den. Hay cosas que hay que arrancar, Det finns saker som man måste rycka upp, hay cosas que hay que destruirlas. saker som man måste bryta ner. Para arruinar, dice, För att förgöra, que es otra cosa que tenemos que hacer nosotros, det är något mer som vi måste göra. y para derribar. Och fördärva. Para edificar, För att bygga upp. después que hayamos hecho toda esa limpieza, Efter vi har gjort den där, städat upp allt det där, comienza la otra etapa, kommer den andra etappen. para edificar y para plantar. För att bygga upp och plantera. Amén. Amen. Entonces, a veces esta palabra que el Señor nos dio, Så ibland, det här året som Gud har gett oss, primeramente Dios necesita buscar personas que sean fieles, först och främst, Gud måste hitta folk som är trogna, como el arquitecto. som arkitekter. Quizás el arquitecto por el apuro que tenía de viajar, Kanske den här arkitekten, bara för att han hade så bråttom att resa, quizás eligió a los contratistas, los que estaban más a la mano quizás. så anställde han de här byggarbetarna som kanske var lättast till hands. Quizás lo hizo de una forma así, digamos, de lo que encontró, lo primero que encontró en un diario quizás. Han kanske tog det första han hittade på en tidning. No consultándole sus capacidades, ni consultándole su reputación quizás. Utan att fråga dem om deras kapacitet, deras kunskap. Y muchas veces pasa eso en las iglesias. Och många gånger så händer det där i kyrkan. Ponen a alguien que quizás tiene capacidades, Man sätter någon som kanske är beredd för det, pero no tiene el llamado. men har inte den kallelsen. Puede ser bueno para hablar, Han kanske kan vara bra för att tala, pero quizás no tiene el llamado para predicar. men han har kanske inte kallelse för att Puede ser predika. puede ser un buen músico, Han kan vara en jättebra musiker, pero quizás no está llamado para la alabanza. men han kanske inte kallar till lovsången. Entonces, para todas las cosas que Dios, para la obra del Señor, Så varenda sak för Herrens tjänst, tenemos que nosotros tener cuidado de poder buscar a las personas que sean capacitadas y aptas para la obra del Señor. så måste vi vara försiktiga med att kunna leta någon som är förberedd. Y una de las cosas Och någonting es la fidelidad. är trogen. Cuando tú le crees a Dios, När du tror på Gud, hay que ser fiel. måste du vara trogen. Si crees en Dios, Om du tror på Gud, tienes que ser fiel. måste du vara trogen. Fiel a Él. Trogen till honom. Porque tú estás creyendo en el que es el que hace todas las cosas. För du tror på han som gör allt. ¿Sí o no? Eller hur? Entonces, esa es nuestra convicción que tenemos que tener. Så det är den vår säkerhet som vi ska ha. Que nosotros somos personas que le hemos creído a Dios, Att vi är folk som har trott på Herren. que le hemos creído en esta palabra que es para nosotros primeramente. Att vi har trott det här ordet som är till oss först och främst. Porque aquí Él nos está delegando una autoridad. För här gör han en delegering av det här ordet. Él nos está delegando una autoridad aquí. Han
ge oss den här auktoriteten. Cuando Dios te dice, yo te pongo, När han sätter, jag sätter dig. eso significa que Dios te está delegándote una autoridad. Han säger att han ger dig en auktoritet. ¿Sí o no? Eller hur? Ahora, si tú crees que Dios te está delegando una autoridad, Om du tror att Gud ger dig den här auktoriteten, ¿qué vas a hacer tú con esa autoridad? vad ska du göra med den auktoriteten? Hay varias cosas que uno puede hacer. Det finns många saker man kan göra. Vamos a ver. Vi ska se. Yo escribí algunas nomás, porque a mí me gusta hacer preguntas a veces. Jag har skrivit några, för jag tycker om att ställa frågor. ¿Dónde te guardaste esa autoridad? Vart har du lämnat den där auktoriteten? Var har du gömt den? Porque a veces te dan algo För ibland får du någonting y uno se lo guarda. om man lägger undan den. Dios te puede dar una palabra, Gud kan ge dig ett ord, pero tú te la guardas. men du gömmer den. O Eller du behåller den. no la dices. Du talar inte ut den. No sé, me parece que pasó con Jonás. Det hände med Jonas. Con Jonás, Dios le dio una profecía, Med Jonas så gav Gud Jonas en profetia. o le dio quizás una orden, Eller han gav honom ett order. pero él no la quería dar. Men han ville inte ge den. Él quería evitarla. Han ville Undvika. undvika. Dios nos dio esta palabra a nosotros. Gud har gett oss det här ordet. Él te la está dando a ti. Han ger den till dig. Él te la está dando a ti. Han ger det till dig. Los que estamos aquí, Vi som är här, tenemos que apoderar nuestra palabra. vi måste ta åt oss det här ordet. Porque si estamos viniendo a esta congregación, För om vi kommer till den här församlingen, esta congregación den här församlingen tiene esta palabra. har det här ordet. Y esta palabra, Och det här ordet, Dios te la está dando a ti. Gud ger den till dig. No soy yo, Det är inte jag. no fue el apóstol. Det är inte aposteln. Fue Dios el que nos está dando esta palabra a nosotros. Det är Gud som ger oss det här Porque Él ordet. es el que dice, yo te he puesto. För det är han som säger, jag sätter dig. Entonces esa autoridad Så att den där auktoriteten viene de Dios. kommer från Gud. Y si viene de Dios, Och om den kommer från Gud, ¿qué tenemos que hacerla? vad ska vi göra då? ¿Qué vamos a hacer? Vad ska vi göra? ¿Te la vas a guardar? Kommer du behålla den? ¿O quizás te estás olvidando? Eller glömmer du bort den? Como muchos domingos pasaron, muchos meses pasaron que nosotros ya dejamos de decir esta palabra. Som det gick många söndagar, många månader där vi slutade säga det här. Porque quizás nosotros nos cansamos de decirla también mucho tiempo. För vi kanske tröttnade på att säga det så många Que gånger. la decimos y la decimos. Att vi säger den och vi säger Y den. no le encontramos la orden, la autoridad que Dios nos dejó. O nos delegó a nosotros. Och vi hittar inte det Gud har beordrat oss att göra. Quizás nosotros nos olvidamos de lo que Dios nos dijo. Vi kanske glömde bort vad Gud sa till oss. O nos estamos olvidando. Eller vi glömmer bort det. O lo otro es que a lo mejor le tenemos temor a esto. Eller så är vi rädda för det här. ¿Le tienes temor a lo que Dios te está diciendo que tienes que hacer? Är du rädd för vad Gud säger till dig vad du ska göra? De sentirte que el Señor te está poniendo sobre naciones y sobre reinos. Att kunna känna dig att Gud satte dig över folk och riken. Quizás es mucho. Det kanske är för mycket. Uy, es mucho. Oj, det är för mycket. Esto es muy grande. Det här är för stort. Es sobre naciones y sobre reinos. Det är över folk och riken. Es harto. Det är mycket. Es grande. Det är mycket. Det är stort. Es inmenso. Det är jättestort. ¿Te da miedo eso? Är du rädd för det? Así como muchas veces cuando se viene un gran problema Så som det ibland när det kommer ett stort problem. y tenemos el temor Och vi är rädda de que ese problema te va a consumir. att det här problemet kommer äta upp dig. O que el mundo te va a consumir. Eller att världen kommer äta upp dig. Pero Dios te está diciendo que Él te puso sobre eso. Men Gud säger att han har satt dig över det. Entonces cuando tú te sientes con esa palabra, Så om du tar åt det där ordet, yo me paro ahí sobre eso. så sätter jag mig över det här. Dios me puso aquí, Gud har satt mig över det sobre här. naciones y sobre reinos, Över folk och riken. para arrancar y para destruir, För att rycka upp och bryta ner. para derribar y para botar. För att göra och fördärva. ¿Para qué? För vad då? ¿Cuál es el motivo? Vad är syftet? Plantar y edificar. Plantera och bygga upp. Pero para plantar y edificar, ¿qué? Men för att plantera och bygga upp vad? Algo que Dios quiere que se construya de una forma como Él quiere. Någonting som Gud vill att vi ska bygga upp, någonting så som han vill göra det. La otra pregunta puede ser también,
Den andra frågan som också kan vara que nosotros no queremos tomar esta palabra, att vi inte vill ta åt oss det här ordet. posiblemente y simplemente Möjligtvis och kanske enkelt la desechamos. att vi förgör oss den. No creo en eso. Vi tror inte på det. Jag tror inte på det. No creo en eso. Jag tror inte på det. Esa palabra no me llega a mí. Det där ordet, den kommer inte till mig. Dios no me está hablando a mí con esa palabra. Gud talar inte till mig med det här No ordet. sé si a usted le pasa eso. Jag vet inte om det där händer dig. Porque muchas palabras que Dios habla en una prédica, en una enseñanza, För många ord som Gud sätter i predikan eller när man lär sig, muchas veces decimos nosotros, så ser vi många gånger, esa palabra es para mí. det där ordet är till mig. Esa palabra yo la tomo. Det där ordet så tar jag det. Esa palabra yo la tomé. Det här ordet tog jag. Y yo siempre he tenido eso de que esa palabra, Jag har alltid haft det här ordet. si Dios la dejó, Om Gud har lämnat den, es porque Dios quiere que nosotros tengamos esa misión. är för att Gud vill att vi ska ha den här missionen. Es una misión la que nos está dando el Señor Det aquí. här är en mission. Es una misión. Det är en mission. Mira que yo te he puesto. Está en español. Yo te he puesto. Jag sätter dig. Y yo no sé qué vas a hacer con esa autoridad que Dios te está dando. Så jag vet inte vad du ska göra med den auktoriteten som Gud ger dig. Ahora, el problema a veces que tenemos nosotros mismos tenemos un problema. Och ibland är det att vi själva har ett problem. Que no sabemos qué es lo que es autoridad. Att vi inte vet vad auktoritet är. Yo les voy a mencionar dos tipos de autoridad. Jag ska nämna två olika typer av auktoritet. Hay una autoridad que es terrenal. Vi har ett auktoritet. Y hay una autoridad que es espiritual. Och det är en andlig auktoritet. Las dos tienen validez. Båda är... Las dos tienen, son importantes. Båda två är viktiga. Porque la autoridad terrenal, För den världsliga auktoriteten, esa la usamos nosotros en nuestro diario vivir. den använder vi i vårt dagliga liv. Tú tienes autoridad en tu casa, Du har auktoritet i ditt hem. tienes casi autoridad en tu carro. Du har auktoritet även när du kör bil. Cuando yo manejo bil, När jag manejar carro, soy yo el que mando. är det jag som bestämmer. Soy yo si dobla a la derecha o dobla a la izquierda. Det är jag som bestämmer om jag svänger till höger eller vänster. Soy yo el que si quiero andar rápido o quiero andar despacio. Det är jag som bestämmer om jag vill köra fort eller sakta. Porque el que tiene el timón För den som har ratten es el que tiene la autoridad en el carro. är den som har auktoriteten i bilen. Debería ser así, ¿no? Det borde vara sådär. O tú tienes que viene atrás, no, dobla a la derecha, dobla a la izquierda. Eller om du ska gå där bak och säga nej men du måste svänga åt höger, du måste svänga åt vänster. La autoridad, el que la tiene es el que está sentado en el carro. Den som har det är den som sitter framför ratten. ¿Quién tiene la autoridad sobre los padres? Vem har, Perdón, sobre los hijos. Vem har auktoritet över barnen? ¿Quién tiene la autoridad sobre los hijos? Vem har auktoritet över barnen? Los padres. Föräldrarna. Estamos hablando de autoridad. Vi pratar om auktoritet. Ahora, en estos tiempos, Nu i de här tiderna, es lo contrario. det är tvärtom. Los hijos tienen autoridad sobre los padres. Det är barnen som har auktoritet över föräldrarna. Los hijos van a hacer lo que quieren. Barnen gör vad de vill. Y los padres hacen lo que quieren los hijos. Och föräldrarna gör vad barnen vill. Entonces se pierde eso lo que Dios estableció. Så man förlorar bort det som Gud har etablerat. Que los padres son los que tienen autoridad sobre los hijos. Att föräldrarna har auktoritet över barnen. Un jefe tiene la autoridad sobre la empresa. Chefen har auktoritet över företaget. Ahora, bonito sería que los empleados tengan autoridad sobre el jefe. Och det vore snyggt om själva anställda hade auktoritet över chefen. ¿Cómo andaría esa empresa? Hur skulle det gå för det där företaget? Hay muchas empresas que andan al lote. Det är många företag som inte fungerar. Porque son los empleados los que tienen más autoridad que los jefes. De anställda har mer auktoritet än cheferna. Los trabajadores hacen lo que quieren en la empresa. De anställda gör vad de vill i företaget. Viene el jefe y no lo toman ni cuenta. Chefen kommer och de märker inte av det. Ahora, muchos también tienen autoridad sobre los animales. Många har också auktoritet över djuren. ¿Cierto? Es el hombre que tiene autoridad sobre los animales, ¿sí o no? Det är mannen som har auktoritet över djur. Porque es una cosa que estableció Dios también. För det är något som Gud har etablerat. Que uno se va a enseñorear de todas esas cosas. Att man ska vara herre över de här sakerna. Y eso significa autoridad. Och det betyder auktoritet. Pero también hay
una autoridad que es espiritual, Men det finns även en andlig auktoritet que es tan importante, som är så viktig, o quizás más importante que la autoridad terrenal. eller kanske viktigare än den världsliga auktoriteten. Porque esa autoridad espiritual För den här andliga auktoriteten, es algo que Dios dio. det är någonting som Gud har gett oss. Solamente Dios puede dar una autoridad espiritual. Det är bara Gud som kan ge en andlig auktoritet. Entonces, cuando nosotros andamos en el Espíritu, Så när vi går i anden, y si tú tomas esta palabra en el Espíritu, och om du tar det här ordet i anden, es entendiendo que Dios es el que te está dando esta autoridad. är att man förstår att det är Gud som ger dig den här auktoriteten. Porque esta autoridad es una autoridad espiritual que Dios te está dando. För det här ordet är en andlig auktoritet som Gud ger dig. Porque también no solamente hay reinos y naciones terrenales, För det finns inte bara folk och riken i världen, sino que también hay reinos espirituales. utan det finns andliga riken. Hay también, digamos, potestades espirituales que están sobre una nación. Det finns andliga riken som är över Sobre una nación. en nation. ¿Y quién ve todas esas cosas? Och vem är det som ser alla de här sakerna? El gobierno no nos va a ver. Regeringen kommer inte se det. La asociación de fútbol no la va a ver. Fotbollslaget kommer inte se det. Las estaciones de televisión no la van a ver. TV-kanalerna kommer inte se det. Sino que es la iglesia que ve todas esas cosas. Utan det är kyrkan som ser alla de Porque här Dios sakerna. puso a la iglesia Gud har satt kyrkan para ser autoridad tanto en la tierra como en lo espiritual. för att vara auktoritet både i världen och i andliga. Para eso está la iglesia. Det är därför kyrkan finns. Una nación sin iglesia En nation utan kyrka, se va a la ruina. det går åt skogen. Toda nación tiene que tener una iglesia. Varje nation ska ha en kyrka. Por eso que hay naciones que están luchando para que la iglesia se levante. Det är därför det finns länder där de strider för att kyrkan ska resa sig upp. Porque se necesita la palabra de Dios en todos esos lugares. För att Guds ord behövs i de där ställena. Cuando el Señor nos da una autoridad, När Gud ger oss en auktoritet, Él envía. han sänder. Y en Lucas 9, del 1 al 2, I Lukas evangeliet 9 till 1-2. dice, habiendo reunido a sus 12 discípulos, o sea, Él reúne una cantidad de personas para una misión. Lucas 9. Jesus kallade samman de 12 och gav dem makt över. No, solamente dije yo, habiendo reunido sus 12 discípulos. Jesus kallade samman de 12. Aquí Él está eligiendo, está tomando una cantidad, ¿sí o no? Jesus han väljer en mängd. No tomó a todos los discípulos, Han tog inte alla lärjungarna, sino que tomó solamente a 12. utan han tog bara 12. ¿Cierto? Eller hur? Fue Dios el que se lo dio a ellos. Det var Gud som gav det till dem. Para este propósito que dice más adelante, ¿no? För det syfte som man kan se längre fram. Les dio poder y autoridad. Och gav dem makt. Y autoridad, en este caso dice acá en español. Sí, Gud hade makt. Y autoridad, en este caso. Sobre todo los demonios. Över alla onda andar. Eso es un área espiritual. Det är en andlig area. Ahí no estamos hablando de cosas terrenales. Där pratar vi inte om världsliga saker. Ahí vemos que Dios puso una autoridad para cosas espirituales también. Vi ser att Gud har sagt en auktoritet för det andliga. Y cuando el Señor nos pone aquí sobre reinos y sobre naciones, Och när Gud sätter oss över riken och folk och riken, podemos verlo también de una forma tanto terrenal como espiritual. kan vi se det både på ett världsligt sätt eller andligt sätt. Y aquí en este caso, cuando Jesús tomó a los 12, Och i det här när Jesus kallade samman de 12, le dio autoridad y poder sobre los demonios, gav han makt över alla onda andar, que es espiritual, som är andligt, para sanar enfermedades, kraft att bota sjukdomar, que tiene que ver con nosotros lo físico, som har med det fysiska att göra. y los envió a predicar, ¿a qué cosa? Och han sände ut dem för att vadå? El reino de Dios Förkunna Guds rike y a sanar a los enfermos. och bota sjuka. Eso es ir afuera, salir, ¿cierto? Det betyder att gå ut, Ir a las naciones. gå till
nationerna, till riken. En Marco, un poquito, podemos ir un Marcos ahora, el otro, Vi ska kolla Markus 16, 16, del versículo 17 vers 17 y 18. och 18. Y estas señales seguirán a los que creen. Estas señales seguirán a los que creen. ¿Quiénes creen? Amen. Vem som tror på det? Amen. Alla de här signalerna, det är för att de som tror. Dessa tecken ska följa de som tror. Estas señales seguirán. Dessa tecken ska följa. Cuando tú has recibido lo que Dios te ha dado, När du har tagit emot det Gud har gett dig, cuando Dios te dio esa autoridad, när Gud har gett dig den auktoriteten, cuando te dio ese poder, när han har gett dig den makten, las señales tienen que seguirte. så måste de här tecken följa dig. Porque de esas señales está hablando Él. För det är de här tecken han pratar om. De alguien que tiene autoridad, Om någon som har auktoritet, alguien que tiene poder. någon som har makt. Y esa señal dice seguirán, Och de här tecken kommer följa. pero son para los que creen. Men det är för de som tror. No pueden haber señales de que tú sanas enfermos, Det kan inte vara tecken där du helar sjuka. no pueden haber señales de echar fuera demonios, Det kan inte bara finnas tecken där du driver ut onda si andar. no ha sido Dios quien te dio esa autoridad y ese poder. När det inte har varit Gud som har gett dig den där auktoriteten. Y volvemos a nuestro versículo. Och då kommer vi tillbaka till vår vers. Dios aquí te está diciendo, yo te estoy dando esta autoridad. Det är jag som ger dig den här auktoriteten. Yo te estoy colocando en ese lugar. Det är jag som sätter dig över det här stället. Yo te estoy poniendo en ese lugar con esta autoridad. Jag sätter dig över det här stället med den här Yo auktoriteten. te estoy poniendo aquí en este lugar con este poder. Jag sätter dig över det här stället med den här makten. Ahora, si usted no lo quiere creer, Om du inte vill tro det, esto es para los que creen. det här är för de som tror. Lo mismo que le dijo Jesús a sus discípulos. Det är samma sak som Jesus sa till sina lärjungar. Esto se lo dijo a sus discípulos. Det här sa han till sina lärjungar. Pero esto me lo está diciendo a mí. Men det här säger han till mig. Yo no sé si usted lo cree esto. Jag vet inte om du tror det. Que esto es para mí. Att det här är till mig. Si es para mí, Om det här är till mig, cree. tro. Cree. Tro. Amen. Estos son para los que creen. Det här är för de som tror. ¿Cuántos creen que Dios nos puso sobre naciones y sobre reinos? Många tror att han har satt oss över folk och riken. Entonces hay que empezar a arrancar, Vi måste börja rycka upp. hay que empezar a destruir, Vi måste börja bryta ner. hay que empezar a arruinar. Vi måste börja förgöra. ¿Para qué cosa más? Para derribar. För att fördärva. Y nuestra hermana al principio dijo, ¿en qué etapa estás tú? Och vår syster sa, i vilken etapp finns du? Porque esto es un proceso. För det här är en process. Esto puede tomar tiempo, Det här kan ta tid. puede tomar años, Det kan ta år. pero son procesos Men det är en process. que nosotros tenemos que, si pudiéramos irlos escribiendo, por último. Och om vi kan göra det, skriva upp det. ¿Qué es lo que hemos derribado? Vad är det som vi har brutit ner? Porque en esta ciudad För det här, i den här staden hay muchas cosas espirituales que hay que derribar, så finns det många andliga saker som man måste rycka upp. que están establecidas en este lugar, Som finns etablerade i det här stället. que están arraigadas en este lugar. Som finns har sina rötter här. Por ejemplo, un espíritu de suicidio. Kanske en självmordsande. Ese es un espíritu. Det är en ande. Por eso es que hay mucha gente que se quita la vida. Det är därför många människor tar livet av Si sig. lo hablas en una forma psicológica, Om du talar det på ett psykologiskt sätt la gente le llama a eso depresión. så kallar många det där depression. Y esa depresión Och den här depressionen lleva a la persona leder människorna a tomar decisiones que le hace quitar su propia vida. att ta beslut att ta sitt eget liv. Y nosotros como creyentes Och vi som troende sabemos que solamente Dios es el que quita y da la vida. är att det är bara Gud som ger och tar livet. Esos son para los que creemos. Det är för de som tror. Entonces, aquellos que se quitan la vida Så att de som tar sitt eget liv se adelantaron a algo que solamente le pertenecía a Dios. har Han tomado un steg fram. de tog ett steg fram före vad Gud hade bestämt. Entonces, hay cosas que son espirituales, Så det finns vissa saker som är andliga, muchas cosas más espirituales, mycket mer andliga, que se están arraigando en una sociedad. som håller på
gör sina rötter i en stad. y que están quitando la visión o el propósito de Dios. De tar bort visionen eller Guds syfte Para la vida de aquellos que son parte de la iglesia. för de som är en del utav kyrkan. Acuérdense que van a haber muchos que son salvos Kom ihåg att det är många som kommer vara frälsta. y muchos que son van a ser los condenados. Och det är många som kommer vara dömda. Pero esta palabra Men det här ordet es para los que creen. är för de som tror. No es para la gente que no cree. Det är inte för de som inte tror. Ahora, si por medio de la palabra Så nu genom ordet las personas comienzan a creer, så kommer folk börja tro. hay que ayudarles a que entiendan la Så palabra. måste man hjälpa till dem att kunna förstå ordet. Entonces nosotros ahí vamos a estar en esa etapa de poder plantar y para poder edificar. Så då kommer vi vara i den här etappen för att kunna plantera och bygga upp. Porque hay gente que no conoce de la palabra. För det finns folk som inte känner till O ordet. tiene una idea de lo que es la palabra de Dios. Utan har en idé utav vad Guds ord är. Porque le han enseñado mucha religiosidad. För de har lärt sig mycket religiositet. Muchos andan pegándose en el pecho. Många slår sig på bröstet. Hay otros que se pegan en la Det espalda. är några som slår sig själva på ryggen. Hay otros que hacen cantidad de rituales Det är många som gör otroligt många ritualer. que la palabra dice que no hay que hacerla. Som ordet inte säger att man inte ska göra det. Si la palabra dice que no hay que hacerla, Om ordet säger att vi inte ska göra det, no hay que hacerla. så ska man inte göra det. ¿Qué es lo que hay que hacer? Vad är det man ska göra? Lo que dice la palabra. Det som står i ordet. Entonces para eso hay que leer la palabra. Amen, Så amen, därför amen. måste man läsa Si Bibeln. no lees la palabra, Om du inte läser Bibeln, ¿cómo vas a aprender lo que Dios está diciendo? hur kan du förlora det som, eller lära dig av det Gud säger till dig? Y nosotros tendemos a no buscar la verdadera instrucción. Och ibland tenderar vi att inte leta efter den riktiga instruktionen. Cuando tú vas al IKEA När du går till Ikea y compras un mueble och du köper en grande, ett stort möbel, viene con las instrucciones. så kommer det med instruktioner. ¿Saben? Ahí te dice cómo tienes que ir en la etapa 1, Där står det hur du ska börja med första etappen, en la segunda etapa, andra en la etappen, tercera etapa, tredje etappen, hasta cuando terminas. tills du slutat bygga den. Pero a veces nosotros tendemos Men ibland tenderar vi a dejar a un lado las instrucciones att ta undan y instruktionerna empezamos a construirla och börja bygga upp den como nosotros creemos, så som vi tror. que muchas veces puede quedar bien, Så ibland kan det vara bra, pero cuando realmente tiene que seguirse las instrucciones, men när man ska följa själva instruktionerna es por algo. är för någonting. Y a mí me pasó. Det hände mig. Yo empecé a armar un mueble Jag började bygga en möbel. que estaba todo bien, Allting var bra. pero cuando había que voltearlo, Men när jag skulle vända den había que voltearlo de una forma especial. så skulle man vända den på ett speciellt sätt. Y cuando lo levanté, lo di vuelta, När jag vände på den se me descuajaron los tarugos. så de här små träpinnarna, pizzarna, Me rompió la madera. den förstörde träet. Y el mueble me quedó después balanceando. Och själva möbeln, eller hyllan, började bli svajig. No quedó firme. Den var inte stabil. Porque no lo levanté de acuerdo a como salía la instrucción. Och jag lyfte inte upp det enligt instruktionerna. Sino que yo lo di vuelta como yo creí que tenía que darlo vuelta. Utan jag lyfte upp den så som jag trodde var Que no le iba a pasar nada. att det inte skulle hända någonting. Y nos pasa muchas veces con la palabra. Och det händer många gånger med själva ordet. La palabra nos lleva a una instrucción. Ordet leder oss till en instruktion. Para que las cosas salgan bien. För att sakerna ska kunna gå bra. Pero a veces creemos que nosotros conocemos de la palabra. Och ibland tror vi att vi känner till ordet. Creemos que conocemos la verdad. Vi tror att vi känner till sanningen. Pero a veces creemos que esa verdad es la verdad absoluta. Och ibland tror jag att den där sanningen är den absoluta sanningen. Pero no es así. Men ibland är det inte så. Porque hay una sola verdad absoluta. För att det finns bara en absolut sanning. Y esa verdad absoluta se llama Jesús. Och den absoluta sanningen heter Jesus. Él es la verdad. Det är han som är sanningen. Y es el camino Han är vägen y la vida. och livet. Jesús nos da ese ejemplo de autoridad. Jesus ger oss den där exemplet av auktoritet. Cuando él se acercó al templo donde estaban los comerciantes. När han lämnade sig till det här templet där de här försäljarna var. Y él los echó. Han förde ut dem. Dijo que el templo del Padre no era para ese tipo de cosas. Han sa att faderns tempel var inte till de där sakerna. Para hacer negocio. För att kunna göra affärer. Sino que él echó a todos esos comerciantes de ahí. Han tog bort de där
Y los comerciantes se fueron Och de gick därifrån. porque él tenía autoridad. För han hade auktoritet. Porque él tenía esa autoridad que llevaba una verdad. För han hade den auktoritet som förde med sig en sanning. Acuérdense que él es la verdad. Kom ihåg att han är sanningen. Esto es para los que creen, mi hermano. Det är här för de som tror. Así como vemos en Marcos 16. Så som vi ser i Markus 16. Y en Marcos 9:23 I Markus 9:23. también vemos algo que dice, si puedes creer, el que cree todo es posible. Marcos 9:23. Si puedes creer. O sea que el creer, o sea, si tú vas a traducir mientras yo estoy hablando, Jesus sa till honom, om du kan, puedes creer. allt är möjligt för den som tror. Aquí en español dice, puedes creer. På spanska står det, du kan tro. Y ese puedo Och det här, jag kan, es de poder. det är för att ha makt. O sea que el creer Så att det är så att tro es un poder. är en makt. Hay que tener un poder para creer. Man måste ha en makt för att tro. Porque por eso dice, si puedes creer, Därför står om du kan tro, todo es posible. allt är möjligt. Por eso que uno tiene que tener ese poder de creer. Det är därför man måste ha den där makten att tro. No sé si esa palabra poder se podría traducir bien de un poder que es necesario para poder creer a Dios. Jag vet inte om det där ordet makt, man kan översätta det. Porque cuando tú crees con poder, För när du tror med makt, las cosas van a ser posibles. så kommer saker vara möjliga. Y si tú crees sin poder, Och om du tror utan makt, como muchos en el mundo afuera, som många i världen där ute, que creen en Dios, som tror på Gud, también creen en Dios, de tror också på Gud, pero no creen con el poder. men de tror inte med makten. Entonces el poder, o sea, el creer tiene que tener poder Så att tron måste ha makt para poder que las cosas se hagan posibles. för att kunna tro att allting är möjligt. No sé si ustedes me pueden entender. Jag vet inte om ni kan tro. Si tú crees con poder, Om du tror med makt, las cosas van a ser las cosas imposibles van a ser posibles. det som är omöjligt kommer att vara möjligt. Ahora, si tú crees sin poder, Om du tror utan makt, aunque creas, även om du tror, las cosas no van a pasar, no pasa nada. så händer ingenting. Porque para el que cree, todo es posible. För att det som tror är allt möjligt. Y es importante entender lo que dice que si puedes creer. För man måste tro att om du kan tro. Y ahí va esa palabra que incluye poder. Och det är där ordet kommer in med makt. Es necesario que nosotros nos pongamos con esa autoridad. Det är nödvändigt att vi sätter oss med den där auktoriteten. Cuando un presidente le da autoridad a un ministro, När en president ger en auktoritet till en minister, la actitud de ese ministro ministerns attityd, es muy diferente den är annorlunda a un empleado del gobierno. Till en annan tjänsteman. Porque cuando un ministro va a un lugar, För när en minister går till ett ställe, su actitud tiene que ser de autoridad. så hans attityd måste vara av auktoritet. Nosotros ponemos ejemplos de los ministros de los países, Vi sätter exempel länders ministrar. que a muchos ministros Att många ministrar son tratados como que si fuera el mismo presidente que fuera. så blir de behandlade som om de vore själva presidenten. Y nosotros somos hijos de Dios. Och vi är Guds barn. Entonces, si nosotros somos hijos de Dios, Och om vi är Guds barn, entonces también nosotros tenemos que tener una autoridad. så måste vi också även vi ha en Y auktoritet. esa autoridad es la que uno tiene que tener esa actitud de decir, yo soy un hijo de Dios. Och den där auktoriteten måste ge oss den där attityden att Y jag como, är Gud. y como el hijo también tiene autoridad, Och eftersom barnet eller sonen har auktoritet que proviene del Padre, som kommer från Fadern, entonces nosotros tenemos que tener esa actitud de una autoridad con poder. så måste vi ha den där attityden att vi har en kraftig auktoritet. Como lo hizo Dios con Moisés. Som Gud gjorde med Moses. Moisés estaba ahí llorando Moses var där och grät. y Dios le dice, ¿qué estás haciendo llorando ahí? Varför gråter du? Toma esa vara que tienes en la mano Ta den där staven som du har i handen y ponela sobre el mar rojo para que se abra. och slå den över Röda floden för att den ska öppna sig. Eso fue una autoridad que Dios le dio a él. Det var en auktoritet som Gud ¿Qué estás har. haciendo llorando ahí? Varför gråter du Si där? yo te di autoridad, När jag har gett en auktoritet. toma esa vara Ta den där staven
Y esa vara significa autoridad. Och den där staven betyder auktoritet. No sé si dónde tienes tú tu vara. Jag vet inte vart du har din stav. ¿Dónde está tu vara? Vart har du din stav? La que Dios te dio. Den som Gud gav dig. Lo que Dios te dijo, toma esa vara. Det där Gud har, ta den där staven. Toma esa autoridad. Ta den där auktoriteten. Y esa autoridad la que la palabra nos da a nosotros. Och det är den som auktoritet som ordet ger oss. Porque cuando nosotros hablamos de la autoridad de la palabra, För när vi pratar om ordet, den auktoriteten ordet har. eso lleva a un poder que también, porque la palabra tiene poder. Den för med sig även en makt. Por eso es que nosotros tenemos que estar provistos. Ja, Tenemos que tener las armas. vi måste ha vapnen, vi måste ha instrumenten. Tenemos que tener las herramientas Vi måste ha verktygen para poder alcanzar y usar bien la palabra. där vi kan använda ordet på rätt sätt. ¿Para qué estás usando tú la autoridad? Till vad använder du din auktoritet? Yo no sé. Ahora, la pregunta es, ¿tienes autoridad? Frågan är, har du auktoritet? ¿Tienes autoridad? Har du auktoritet? ¿Tienes autoridad? Har du auktoritet? ¿Y para qué la estás usando? Till vad använder du den? ¿Para qué la estás usando? Till vad använder du den? La autoridad se usa para poder librarse de las artimañas del enemigo. Auktoriteten används för att man ska befria sig från fiendens attack. Cuando venga el demonio aquí, el diablo, När djävulen kommer, när demonerna y kommer quiere destruir lo que Dios está construyendo, och vill förstöra det Gud håller på att bygga upp. quiere robarte lo que Dios te ha dado, Han vill stjäla det som Gud har gett dig. quiere matar lo que Dios, la fe que Dios te ha puesto en ti. Han vill döda den tron som Gud har satt över dig. Entonces cuando venga el demonio aquí, Så när demonen kommer här yo tengo la autoridad så har jag auktoritet. de decirle, te vas, Så att säga att du går härifrån. te vas. Du går härifrån. Tú no tienes nada que hacer aquí. Du har ingenting att göra här. Porque yo tengo más autoridad que För tú. att jag har mer auktoritet än vad du har. Porque Dios me dio una autoridad. För Gud har gett mig en auktoritet. Y esa autoridad se la dejó a la iglesia. Och den där auktoriteten gav han till Por kyrkan. eso que dice que Satanás está bajo la planta de nuestros pies. Det är därför man säger att Satan är under våra fötter. Él está bajo la planta de nuestros pies. Han är under våra fötter. Entonces, por eso es que Dios te puso autoridad. Det är därför Gud har gett dig en auktoritet. Para que los demonios huyan. För att demonerna ska fara iväg. Para que los espíritus inmundos se vayan. För att de onda andarna ska gå bort. Para que se vaya la tristeza. För att sorgen ska försvinna. Porque Él te quiere con gozo a ti. Den vill ha det med glädje. Para que se vaya la escasez. Ja, för att bristerna ska försvinna. Porque a veces necesitamos muchas cosas. För ibland behöver vi många saker. Somos pobres. Ibland är vi fattiga. La pobreza. Fattigdomen. Y también que se vaya la duda. Och även att förvirringen ska gå bort. Porque la duda a veces también nos consume. För att förvirringen konsumerar oss också. ¿Será cierto o no será cierto? Kan det vara sant eller inte? ¿Será cierto que Dios nos puso en este lugar? Kan det vara sant att Gud har satt över det här stället? Entra la duda. Förvirringen kommer. ¿Será cierto que esta palabra es para nosotros? Kan det vara sant att det här ordet kan vara för oss? ¿Y qué hace la duda? Och vad gör förvirringen? Te hace detenerte. Den gör att du stannar upp. No te hace avanzar. Den gör inte att du går framåt. Porque cuando tú quieres pasar de un lugar a otro För när du vill komma till från en ställe till ett annat y tienes temor och du är rädd för det. y dices, ¿pasaré o no pasaré? Då säger du, ska jag gå eller inte? Si paso esta línea, Om jag går över den här sträcket, quizás me va a dar la corriente. då kanske jag kommer få en stöt. Quizás si paso esta línea, Om jag går över den här sträcket quizás me va a correr mucho viento. så kommer det kanske blåsa för mycket. Y dudas. Och man kommer vara förvirrad. Pero cuando Dios te da autoridad Men när jag har en auktoritet y Dios te dice, pasa, och Gud säger, gå över, yo paso. då går jag över. Yo paso. Jag går över. Porque si Dios me lo dijo, För om Gud har sagt det till mig, yo paso. så går jag. No puedo dudar. Jag kan inte Tvivla. tvivla. Tack. No puedo dudar. Jag kan inte tvivla. No sé, primera vez que yo predico sobre esta palabra Det är första gången jag predikar över det här ordet. y espero que con este mensaje Och jag hoppas att med det här ordet
que tiene que ver con la tarea que Dios nos dejó a nosotros específicamente como ministerio, har att göra med den läxan som Gud har lämnat oss specifikt för den här tjänsten. es para aquellos que lo que han creído. Det är för de som har trott. Yo lo he creído. Jag har trott det. Es por eso que yo me planto con autoridad. Det är därför jag sätter mig med auktoritet. Porque si yo me he creído esta För palabra, om jag har trott det här ordet, yo estoy creyendo lo que Dios me dijo que te he puesto. så tror jag det att Gud har sagt till mig, jag sätter dig. Porque esa palabra no es de Jeremías, För det här ordet är inte från Jeremia. sino que fue algo que Dios le dijo que Jeremías tenía que decir, Utan hacer. det var någonting som Gud sa till Jeremia att han skulle göra, säga. Fue una orden que Jeremías recibió del Señor. Det var ett ord som Jeremia fick av Herren. Pero esta palabra es para nosotros también, Men det här ordet är för oss också. para estos tiempos. Till de här tiderna. Porque si hay una necesidad För att om det finns ett behov de arrancar att rycka upp, para destruir, att bryta ner. porque hay cosas que hay que arrancar, För det finns saker som man måste rycka upp. hay cosas que hay que destruir, Det finns saker som man måste bryta hay ner. cosas que hay que arruinarlas porque están creciendo. Det är saker som måste förgöras för att de No sé si ustedes växer. pueden verlo, hay cosas que están creciendo, Det finns saker som växer. hay cosas, conceptos nuevos, Det finns nya koncept, hay pensamientos nuevos, nya tankar, hay estilos de vida nuevos nya levnadsstilar que no son de Dios, som inte är från Gud. que esas cosas hay que arruinarlas, Som man måste förgöra. hay que arruinarlas. Man måste förgöra dem. Y esas hay que arruinarlas de tal forma Och man måste förgöra dem på ett så sätt de que Dios nos muestre de qué forma tenemos que hacerlo. att Gud visar oss hur vi ska göra det. Porque no es con nuestras propias fuerzas, För det är inte med vår egna kraft, es por el poder que Dios nos da a nosotros, a cada uno, utan med den makten som Gud ger oss, var och en av oss. para derribar todo ese tipo de artimañas que Satanás está levantando con sus huestes aquí en nuestros tiempos. För att fördärva det som Gud har i den här tiden. Acuérdense que si nosotros reprendemos a Satanás, För om vi för bort Satan, quizás se puede ir de aquí, han kanske kan gå bort härifrån. pero se puede ir para otro lado. Han kanske går till ett annat ställe. Pero nosotros tenemos que tener la autoridad Men vi måste ha auktoriteten de que Él sepa att han vet que Dios nos dio la autoridad, le dio la autoridad a la iglesia. att Gud gav kyrkan en auktoritet. Y del lugar que es donde se meta, Att om han kommer in någonstans, la iglesia tiene la autoridad de poder reprenderlo. att kyrkan har den makten att kunna föra bort honom. Así que muchas veces decimos Dios está metiendo la cola, o sea, el diablo está metiendo la cola. För det finns ett ordspråk på svenska där man säger att djävulen sätter dit svansen. Pero si nosotros como iglesia, Men om vi som kyrka, ni siquiera ni la cola debería entrar aquí adentro. inte ens själva svansen ska behöva komma in här. Porque yo no sé si el diablo tiene cola o no. No sé Jag si vet, no inte tiene om, cola, pero, jag vet inte om djävulen har svans eller pero inte. eso quiere decir que se quiere poverca, ¿cómo es? Quiere influenciar en este lugar. Det betyder att han vill påverka det här stället. Amén. Amen. Es una tarea, mi hermano. Det är en läxa. Es una tarea que nosotros tenemos que cumplirla al Señor. Det är en uppgift som vi måste ha med oss. Porque, insisto una vez más, Jag insisterar än en gång. si crees tú que Dios nos dio esa autoridad, Om du tror att Gud har gett oss den här auktoriteten, y si tú crees que en el Dios que tú has creído och om du tror att om du tror på den Gud te está dando una misión, har gett dig en mission y te está dando autoridad, och ger dig en y auktoritet te está dando poder, och ger dig makt, ¿por qué no hacerlo? varför inte göra det? ¿Por qué no hacerlo? Varför inte göra det? Si tú crees en esta palabra, Om du tror det här ordet, si tú crees, om du tror, es posible så är det möjligt que nosotros hagamos esto. att vi kan göra det här. Se ve difícil, Det ser svårt ut, se ve grande, det ser stort ut, pero si Dios te dio la autoridad, men om Gud har gett dig en te auktoritet, dio el poder, han har gett dig kraften y te está dando las herramientas, las indicaciones de lo que tú tienes que hacer, och ger dig verktygen och instruktioner på hur du ska göra, no tiene por qué salir nada malo. så behöver det inte bli fel. Amén. Amen. Amen. No puede salir nada malo, Det kan inte komma ut fel. porque nosotros estamos siguiendo las instrucciones que Dios nos dejó. För vi följer efter instruktioner som Gud har lämnat oss. Sigamos las instrucciones, Följ efter instruktionerna. sigámoslas, Följ dem. o créela, Eller tro på dem. y cree que Dios te dio esa autoridad, Och tro på att Gud har gett dig den där auktoriteten. Makt. dominio, Eh, dominio.
No demonio. Dominio. Poder. Makt. Egen makt. Amén. Amen. Créetelo, hermano. Tro på det. Amen. Si tú has creído en esta palabra, Om du har tro på det här ordet, si tú dices esta palabra es mía, om du tror att säga det här ordet är mitt, entonces no tiene por qué salir nada malo. så behöver det inte komma ut någonting Como dije dåligt. anteriormente, se ve una cosa grande. Som jag sa innan, det ser stort ut. Quizás se ve imposible hacer todo eso. Det kanske ser omöjligt ut. Pero si Dios es el que te lo está diciendo, Men om det är Gud som säger det till dig, yo te he puesto, jag har satt dit soy dig, yo el que te estoy poniendo det är aquí, jag som sätter dig här, entonces ¿por qué tenemos que dudar? varför ska vi tvivla? Y eso es la que quizás la duda no ha permitido que nosotros demos los pasos que tenemos que dar. Och det är därför att ibland har man tvivel, att man tvivlar över att ta de stegen. ¿Será cierto lo que Dios le dijo al apóstol? Kan det vara sant det Gud sa till aposteln? ¿Será cierto que esa palabra que le dijo el apóstol es verdad, que es para nosotros? Kan det vara sant att det här ordet är till oss? ¿Funcionará para nosotros esta palabra como congregación? Funkar det här ordet för oss som församling? Y ahí nos vamos para atrás otra vez. Och där börjar vi backa. ¿Los hermanos la creerán o no la creerán? Kommer syskonen tro på det här eller inte? Pero cuando yo entiendo, Men när jag tror, när jag cuando förstår es Dios el que te dice, att det är Gud som säger, yo te he puesto, jag sätter dig, entonces yo hago el paso para adelante. då går jag framåt. Doy el paso. Jag ger stegen, jag tar stegen. Yo no sé si un ejemplo un poquito tonto. Jag vet inte om det är kanske ett dåligt exempel. Si Dios te da un bus Om Gud ger dig en buss con un propósito, med ett syfte, ¿a quién vas a transportar? vem ska du ta med dig? Vem ska du transportera? Quizás vas a tener el bus estacionado, Du kanske har bussen parkerad, porque tú no tienes a quién llevar. för du har ingen att skjutsa. Pero si Dios te dio un bus Men om Gud ger dig en buss para llevar a hermanos a la iglesia för att skjutsa alla syskon till kyrkan, y tú lo usas para otros propósitos, och du använder det till andra no syften, lo estás usando para lo que Dios te dice que te dio este bus para tal propósito. och du använder det till andra saker som inte Gud har sagt till dig att du ska använda det. Estás usando el bus, Du använder bussen, pero no para el propósito que Dios te lo dejó. men inte till det syfte som Gud lämnade dig. O a veces tienes el bus, Men ibland har du bussen, pero no lo ocupas. men du använder den Y el inte. bus se echa a perder ahí, Och bussen kommer förstöras eller gå sönder där, si está estacionado, om den är parkerad, sin uso. utan användning. Lo único que te va a producir, Det enda som kommer producera gasto. utgifter. Y nosotros como iglesia, Och vi som kyrka, si no nos movemos a lo que Dios nos está mandando a hacer, om vi inte börjar röra på oss i det Gud har quizás no estamos sänt usando oss, por el propósito que Dios nos dejó, använder vi inte det syfte som Gud har lämnat oss, o quizás estamos haciendo otras cosas por las cuales el Señor nos mandó, eller så gör vi andra saker som Gud har kanske sagt till y oss. si no estamos dándole el uso que Dios nos está mandando que lo hagamos, Och om vi inte ger den användningen som Gud har gett oss att använda det, quizás nos está trayendo también gastos extras. så kanske det börjar tillkomma onödiga utgifter. En vez de tener ganancia, Istället för att ha vinst, tenemos pérdida. har vi förlust. No estamos usando el bus de la forma correcta. Vi använder inte bussen på rätt No sätt. está produciendo solamente gasto. Den producerar bara utgifter. Usemos el bus de la manera correcta. Låt oss använda bussen på rätt sätt. No sé, es un ejemplo simple, Det var en simpel exempel. pero la iglesia, el ministerio, Men själva kyrkan, eller tjänsten, Dios dejó las instrucciones har Gud lämnat instruktioner. para que nosotros las aprendamos a saber usarla, ocuparla, För att vi ska kunna lära oss att använda dem och para tener un buen resultado. för att kunna ha en bra resultat. Cierre sus ojos Låt si oss gusta sluta våra ögon. y vamos a orar por esta palabra. Och vi ska be för det här ordet. Vamos a orar por esta palabra porque yo sé que Dios Vi ska, habla a nuestros corazones. vi ska be för det här ordet, för jag vet att Gud talar till våra hjärtan. Es una palabra que Dios nos dejó hace mucho tiempo Det är någonting som Gud har lämnat oss för länge sedan. y la hemos declarado por muchos años. Och vi har sagt den i många år. Y cada vez que la declaremos, Och varje gång vi säger det, que el Señor nos hable en nuestras vidas. att Gud ska tala till vårt. Porque no es suficiente que la aprendamos de memoria, Det räcker inte att vi bara lär oss den utan till. sino que esta palabra la hagamos viva.
utan ger en levande en nuestras vidas, i vårt liv. creyéndole al Señor, Tro på Herren, que es Él el que nos dio esta orden. att det är han som har gett oss den här orden. Y para tomarla, Och för att ta den tenemos que tener la autoridad, måste vi ha auktoritet. sentir esa autoridad, Vi måste känna den auktoriteten. tomar esa autoridad, Ta den auktoriteten. porque proviene de Dios. För att den kommer Amado från Gud. Padre, gracias Älskade Fader, tack por esta palabra, för det här ordet. esta palabra poderosa, Señor, Det här kraftiga ordet que proviene de ti, Señor, som kommer från dig, Herre. que ha venido especialmente para esta Som congregación, har kommit speciellt för den här församlingen. que esta congregación la pueda recibir, För att den här församlingen ska kunna ta emot det. que cada uno de sus miembros, Att var och en av dess medlemmar, que los creyentes que se congregan en este lugar, av de troende som församlar sig i den här platsen, puedan entender kan förstå la dimensión den dimensionen que esta palabra tiene. som det här ordet har. Algo que se ve muy difícil, Señor. Någonting som ser väldigt svårt ut. Quizás muchas veces lo podemos decir que es imposible hacer. Någonting som vi kanske många gånger säger att det är omöjligt att göra. Pero tú por medio de tu palabra, Señor, Men du genom ditt ord, Herre, nos dices que si podemos creer, säger om vi kan tro, nada es imposible, Señor. så är Todo es ingenting- posible, så- todo es posible, så är Señor. allting möjligt. Gracias, Padre, te damos. Tack för Fader, vi ger Porque dig. queremos tomar nuevamente esta palabra, Vi Señor, vill återuppta det här ordet för, que nos empodera, som förstärker oss, que nos autoriza, som auktoriserar oss, que nos da, Señor, las herramientas, som ger oss verktygen, nos da las instrucciones det ger oss instruktionerna para poder hacerlo, för Señor, att kunna göra det, para poder lograrlo, för att kunna lyckas med para det, alcanzar a aquellos för att kunna nå dem, que están derribados también, de Señor, som är nedbrutna, que están destruidos, som är förgörda, y que nosotros como ministerio, restauración, och som vi som tjänst återuppståndelse, y también para reconstruir och för att kunna återuppbygga lo que está arruinado, Señor. det som är ruinerat. Para eso tú nos mandaste, Señor. Det är därför du har sänt oss. Esa es la misión que tenemos, Det är den missionen vi de har. poder restaurar Att kunna återställa a aquellos que han sido dañados, de som har varit förstörda. aquellos que han sido, Señor, arruinados, Padre, De som har varit ruinerade. para poder alcanzar För att kunna nå las bendiciones välsignelserna que tú tienes para esta nación. som du har för den här nationen. Gracias, Padre, te damos, Tack Fader, vi ger dig. porque si logramos esto För att om vi lyckas med det här, en este lugar, i det här, en esta ciudad, Señor, i den här staden, vamos a estar preparados también kommer vi även vara beredda para dar otro paso más grande, för att kunna ta ett steg längre fram. de no estar solamente en esta ciudad, Att inte bara vara på den här staden, sino que alcanzar esta nación. utan att nå den här rika. Que puedan haber otras congregaciones, Så att det kan finnas andra que församlingar. puedan haber otros ministerios de restauración, Där det kan finnas andra ministerier och restauration. en otras ciudades, I andra städer. que se pueda propagar, Padre, Där que se pueda esparcir man kan sprida ut det en esta nación. i det här riket. Este mandamiento Det här det som du har bestämt que nosotros tenemos que hacer en este lugar, att vi ska göra i det här stället. de poder restaurarse Att kunna återuppställa aquellas ruinas de ruinerna, o lo que está en ruinas, Señor. eller det som är i ruiner. Gracias, Padre, te damos. Tack för att du ger dig. Es una tarea, Det är en läxa, pero con la ayuda tuya, Señor, men det, med din hjälp y creyéndote a ti, Señor, och tro på det, Herre, lo vamos a lograr. kommer vi lyckas med det. Gracias, Padre, te damos. Tack för att du ger Si dig. si tú estás con nosotros, Om du är med oss, lo haremos. kommer vi göra det. Si tú estás con nosotros, Om du är med oss, lo lograremos. kommer vi lyckas. Gracias, Padre, te damos. Tack Fader. En el nombre de Jesús. I Jesus namn. Amén. Amen. Y si usted ha recibido esta palabra, Och om du har tagit emot det här ordet, dile al Señor que te dé revelación, be Herren att uppenbara sig. que te dé también esa fortaleza, Att den ska ge dig styrkan. que te dé también la valentía Att ge dig det här modet para poder lograrlo. för att kunna lyckas med det. En el nombre de Jesús. I Jesus namn. Amén. Amen. Que el Señor me los bendiga. Amen. Amen. Amén.